Nej, men hörru. Vad menar du med det här nu då, va? Ja. Ställ nu fram just här på bordet ack en pilsner av klass två. Klandra må de som har ordet, men jag tömmer den ändå. Sen jag kyssa vill min flicka, vi blir sälla båda två. Ty blott pilsner vill jag dricka, ja, en pilsner av klass två. Ty blott pilsner vill jag dricka, ja, en pilsner.